Hej, hej! Kommunstyrelsen samlades i måndags till årets femte möte. Och man beslöt bland annat att befullmäktiga kommundirektören att utse en representant för Larsmo kommun på AB Jakobstads ishalls bolagsstämma den 6 april. Så behandlar man ett undantag som gäller ett parhusbygge på Abborrvägen 5, där man vill överskrida byggrätten för att bygga loft i de här lägenheterna som ska byggas. Och byggnadsinspektörens utlåtande om de här planerna är att byggnaderna blir ganska höga och att möjligheter finns att bevilja undantag. Så byggnadsinspektören förordar undantag och styrelsen gick in på samma linje och beviljade undantaget. Som följande punkt så behandlar man personalberättelsen 2021. Och helt kort kan jag nämna att vid årsskiftet 2021-2022 så hade kommunen totalt 315 anställda på heltid eller deltid. Här ingår både tillsvidare anställda och tidsbestämda arbetsförhållanden. 86% var kvinnor, 14% var män och medelåldern var drygt 47 år. Kortare sjukfrånvaron, alltså 1-3 dagar, har ökat lite. Men å andra sidan så har längre sjukfrånvaron minskat. Och det här har säkert att göra med coronapandemin. Då man uppmanat folk att stanna hemma med låg tröskel. Personalberättelsen, kommunstyrelsen godkände den för sin del och förde den vidare till kommunfullmäktige för behandling. Styrelsen godkände ett förslag som kommit från nämnden för tekniska tjänster. Man antog RR Frostdals anbud för att bygga lätta trafikleder ut med delar av Fagernäsvägen och Kackurvägen. Och styrelsen beslöt också godkänna ett hyresavtal som gäller fastigheter som ska uthyras för välfärdsområdets verksamhet. Det här hyresavtalet är giltigt från 1.1.22 till 31.12.25. Styrelsen godkände hur man fördelar medel från olika stipendiefonder detta år. Och så tog man del av ett utlåtande som ska ges gemensamt från regionen med anledning av lagändringar som gäller sektorövergripande samservice för sysselsättningen och en lag som gäller främjande av integration. Styrelsen behandlade och godkände för sin del ett borgensärende som går vidare till kommunfullmäktige för beslut. Det är Rönnliden Invest AB som anhåller om borgen för ett lån på 2 miljoner för att bygga 3 nya byggnader i anslutning till Sandlunden. Och som sista ärende för kvällen så valde styrelsen ny chef för tekniska tjänster och det blev Mattias Tors som valdes. Jag önskar för min del Mattias all lycka och jag hoppas också att alla ni andra ska få en riktigt fin fortsättning på kvällen. Tack för mig.